där slår vi upp portarna till ännu ett morgonpasset i P3 eftersom klockan är 6:30 och det är onsdag. Tänk dig, vi kör på. Hej, hej. Hej. Hej Martina. Hej Hanna. Vi kommer att vara tre även idag. Ja. Men det är var något förhinder på vägen för David. Mankemang. Ett mankemang, så han måste lösa det först. Och sedan kommer han hit. Men han trodde han skulle lösa det på bara några minuter. Ja, och det kan ju vi lätt klocka av nu, om man säger så. För vi har ju sån koll på tiden i det här jobbet, om man säger så. Jaha, annars då? Jo, jättebra. Hur är det med dig? Jo, jättebra. Vad kul. Jag gillar ju att jobba, har jag insett. Ja, det gick ju väldigt bra. Faktiskt en minut, ska jag säga. En minut. En minut löste du mankemanget på. Bra jobbat, välkommen in. Tackar. Man undrar ju vad det var för mankemang som gjorde dig en minut sen. Jag har kört på trottoar. Ja, det får man inte göra. Nej. Var det det som gjorde att du blev stoppad då, eller? Mm. Nej, det blev jag inte. Nej. Men det var en bil framför som hetsade mig. Att köra upp på trottoar? Nej, till att bli förbannad. Alltså? Jag skulle köra om på vänsterfil och... han släppte inte in mig sen. Nej. Jag körde om honom. Då blev han irriterad för att jag körde om. Och typ så tänkte jag väl, varför har han så bråttom att prioritera sig själv högre än mig? Ja. Och det kunde jag liksom inte berätta varför. Men det var ju så det var det. Och så ville han inte släppa in mig. Alltså du är ju en av få, tror jag. Och sen så låg jag hack i häl på honom. Fortsatt. Det känner jag mycket här. En av få som lyckas hamna i bråk överhuvudtaget innan 7. Alltså det är ju så lite bilar när vi åker till jobbet. Det är ju liksom, när jag åker till jobbet så ser jag kanske 2. Hade jag lyckats hamna i bråk med någon av dem, då hade jag blivit insydd på ett psyke. Men du är klar här, bråkas. Det är här med de insydd. Få som finns ute på Stockholms gator. Ja, det är faktiskt imponerande. David har en inneboende ilska som aldrig slutar fascinera mig. Det ligger och bubblar hela tiden. Och man liksom är inte en aggressiv person. Den svenska ilskan som bara får utlopp liksom i stängda utrymmen när man är själv. Ja, i bilen. Ja, i bilen. Tidigt på morgonen. Ja. Och Stockholm ligger öde och vackert och så en stackars bilist som bara... Oh, gud. Ja, men välkommen till jobbet. Tack. Förlåt att jag är sen. Ska säga. Och välkommen in Simon på Petra Nyheter. Tackar och god morgon. God morgon, Simon. Inga dolda aggressioner hos dig idag. Nej, det skulle väl vara mot dem som jämför Justin Bieber med One Direction hela tiden. Det tycker jag är tråkigt. Ja, de jävlarna. Är det en personlig reflektion du har? Ja. Underbart. Det är det. Det är min inneboende ilska. Hör på din röst att du är arg också. Då ska vi försöka ta oss vidare från det till nyheter. Ja, och P3 Nyheter 6:30 börjar med hur Sverige ska locka hit utländska studenter. P3. För de avgifter som studenter från länder utanför EU måste betala för att få plugga i Sverige skadar Sveriges konkurrenskraft. Det skriver flera näringslivschefer och högskolerektorer i DN idag. Och nu vill de ha fler stipendier som ska locka hit studenterna trots de här avgifterna. Ryssland har pratat om att OS i Sochi ska vara miljövänligt. Men det ratas av flera miljöorganisationer som inte längre vill sponsra OS. Och det kommer hård kritik från bland annat Världsnaturfonden. Varje dag tvingas HBT-sajten Cruiser stänga av folk som vill sälja eller köpa sex på sajten. Verkligheten i P3 har träffat flera killar som började sälja sex till äldre män på Cruiser redan i högstadiet. En av dem är Tobias. Jag satt hemma framför vår familjedator. Den låg i vardagsrummet, så jag satt ju på nätterna. Och du hör mer om Tobias historia nu under morgonen eller redan nu på vår sajt. Det kommer vara problem i tågtrafiken till och från Stockholm idag också på grund av tåget som spårade ur igår. Arbetet med att flytta på tåget i natt gick inte så bra på grund av regn och halka, säger Trafikverket. Och den här morgonen så kommer det också handla en del om internatskolan Lundsberg. Idag börjar rättegången mot 9 elever och en ur personalen som åtalas för strykjärnsnollningen på skolan i höstas. Nyheter, det får du av mig varje halvtimme från och med nu. God morgon! Morgonpasset i P3. Älskar ny musik. Katy Perry med Roar i Morgonpasset i P3. Ja, det är alltså... Ja, jag började så glatt sen, så att jag halsen. Det är alltså onsdag idag, mitt i veckan här. Andra dagen som folk typ är tillbaka från jobbet. Ja, det är det ju, precis. Det är en sån vecka. Och det sjuka är ju, eftersom vi alla är vuxna,
så behöver vi prata om vuxensaker. Ja. Det är ju det här med studiedagar för barn som går på dagis. Alltså att nu när folk kommer tillbaka från semestern, då bestämmer sig dagispersonal och skolpersonal att ha studiedag. Så när folk börjar jobba, då går det inte att lämna barnen. Var har du hört det här? Ja, det är någonting jag drömt. Vad är din källa? Ja. Ja. Nej, det är någonting som jag uppfattade från småbarnsföräldrar när de ska lämna barn på dagis. Nej, jag måste ta ledigt från jobbet idag för att de har studiedag på där man lämnar ungarna. Det förekommer ju. Förekommer. Jag blir lite förvånad över studieställen som tar de där dagarna i anknytning till jullov. Jättekonstigt. För de har ju redan varit ledig länge. Och en studiedag, ja, det är ju en dag för studier. Ja, men vi anar ju att det också är en slappedag. Precis. Så det är smartare att lägga den sen och få så här en lång helg i mars. Och är man tänker jag. Exakt. Och är man pedagog så har man ju oftast ganska mycket semester ändå. Så det skulle ju inte göra någonting att lägga de här pedagogdagarna på någon semesterdag. Eller, jag vet inte. Fast då jobbar det finns... man ju på sin semester. Ja, men tänk dig lärare och sånt. De har ju, vad är det, 3 reasons to become a teacher. June, July, August. Förstår du vad jag menar? Då kanske det går att liksom lägga dem på pedagogdagarna så inte det krockar med alla andras jobb när de ändå har så jävla mycket ledigt. Gud vad, jag älskar att du är så upppiskad över det här. Det är här. Inte alltså, någonting emot lärare. Egna barn, det, det är ingenting emot lärare. Det är bara en ventil för den här idioten som låg framför mig på vägen hit. Ja, det är det. Ja. Ja. Så det är lärarna som har styrt upp mycket den där jäveln. Ja, men obstinata folk i medelåldern, det är det mest enerverande så här. Gud, få saker kan ju få en på så dåligt humör som någon som inte släpper in den. Och jag kan tänka mig att det är sant. Man kan bli på riktigt dåligt humör i trafiken. Och det tycker jag ändå, stockholmare brukar vara ganska bra på. Att just släppa av in, den, ja. Av den anledningen att om man inte gör det så kanske det blir en omväg på en halv mil för den där jäveln. Jag visste att man är schysst mot varandra. Mm. Men när det är mycket trafik, men det här är också åter tillbaka till att du körde tidigt och att ni var 3 stycken. Mm. När man bara är några stycken så kanske det blir mer såhär, nej jag! När det är proppfullt på Valhalla vägen 4:00, då måste man samarbeta på något sätt. Men... Ja, fast det är mer så här, när de tänker jag, då tänker jag, varför då? Så lite. Ja, det är konstigt tycker jag. Du framstår ju som världens, tycker jag, mildaste person. Ja. En mild och snäll. Ja. Du är så här, jag ställer upp. Snälla, skjutsa mig till Östermalm, säger Hanna. Jag ska åt andra hållet, men jag gör det ändå, säger du. Ja. Och så snäll är du. Ja. Och sen kan du vara en sån hetsporre. Ja. Men jag då som har åkt mycket bil med David, eftersom han är så mild i just det ögonblicket och alltid säger när jag frågar om jag får skjuts. Och sen så sätter vi sitt i bilen, då har jag ju märkt att det finns mycket aggression. Ja, du har det i pojken. Ja. När han sätter sig bakom ratten, då ska man hålla sig lite undan. Ska man göra det även som passagerare? Ska man hålla låg profil? Eller? Ja, jag försöker ju göra det, för att jag är ju uppvuxen med en far som var en hetsbare. Så man, då försöker man bli liten och bara, det är du bara, du är inte blir på mig. Ja. Men märker det blir du? Han aldrig. Nej, men det är ju så att alltså, är det 2 i bilen, då räcker det med att en blir arg. För då lugnar den andra ner sig lite grann. Ja. Kan vara så. Eller så blir båda arga. Om man vänder sig mot varandra i en sån körsituation, det kan ju bli jädrigt intensivt alltså. När jag åkt med Kodjo, då är det ju tvärtom. Då är ju han lugn och sansad. Och folk beter sig ju dåligt i trafiken även. När man sitter bredvid. Ja, precis. Och då kan jag liksom åka och peka fingern. Och Kodjo bara, åh herregud. Skäms så mycket för mig. För att Och jag är, you go girl! Ja. Klassisk. Det var roligt att du känner av balansen så bra ändå. Att du tar olika roller beroende på vilken förare du åker med. Du bara, när det är Kodjo så bara, bråka! Men, nej, men David har till och med också stannat och låtit mig veva ner rutan när jag såg en taxvalp på stan. Ja. Och skrika till hussen, vilken fin hund har! Ja, men det finns inga alternativ, för att när hon har sett en taxvalp, vi är mitt i en diskussion, bara, då tittar hon liksom ut där är jag mitt i en mening. Då har du missat henne, då får vi dra ner rutan så får du skrika av det lite. Så har ingen roll att du håller på att prata om djupa saker från din barndom. En strävhårig tax, det är liksom, det tar all uppmärksamhet. Jag var nära ett breakthrough här vad gäller mig själv, men nej, vi får vinka till taxen. Eller vad tycker du, ska jag flytta eller inte? Strävhårig. Miguel med Adorn. P3. Då var det dags för önskelåten här och vi har ringt upp till Göteborg. Där finns Victoria. God morgon. God morgon, god morgon. Hej Victoria. Hallå. Hej. Hej. Är du vaken? Jajamän. Jajamän. Ja.
Men? Pass, eller vad säger man? Jo, jag är vaken. Ja, du är det. Ja. Brukar du vara vaken vid den här tiden eller är det vi som har jagat upp dig? Ja, det är olika. Jag är föräldraledig med lilla Tage och Melke nästan 9 månader. Så ibland så har jag varit uppe sen 5. Och oj. Ja, det är klart. Tage och vad sa du mer? Melke. Melke. Melke, okej. Okay. Ja, men de brukar ju gilla att vara uppe tidigt, små ungar. Ja, precis. Ja, men de gör ju det. Mm. Men är det bara 9 månader emellan? Nej, de är 9 månader båda två. Jaha, okej. Okay. Jag trodde det var tvillingar. Ja, precis. Vad brukar ni hitta på då när ni vaknar 5 på morgonen? Ja, du, de brukar greja och jag brukar försöka få dem att sova. Ja, du, jag känner igen det där. En som grejar och en som bara, tar det lugnt. Sover. Precis. Greja kan vara vad som helst. Ja, det är visst. Att man bara slår en kloss mot golvet. Det är bara att man är vaken och lite störig. Ja. Okay. Exakt. Och rör sig mycket. Men Melker och Tage, det känns som två namn som har kommit tillbaka, eller? Ja, jo men det, jo precis. Det är lite äldre namn, ja, sådär. Exakt, jag tror att det är ganska vanligt. Vad sa du? Melker är ganska vanligt. Tage är väl lite mer ovanligt. Ja, kanske. Men när jag var yngre då var det liksom det var lite gubbnamn då. Jag tror många tänker på Tage Erlander. Ja, men precis, eller Tage Danielsson. Eller Tage just det. Danielsson. Ännu fler kanske, Tage Danielsson. Precis. Ja, jag är ju värmare. Och ja, precis. Men du vet vad jag har märkt, Victoria, att när man träffar hundägare på stan som har små hundar, alltså typ hundar i en viss av vissa raser, till exempel mopsar, taxar, Jack Russells och sådana, då heter de oftast som det som folk brukar döpa sina barn till nu för tiden. Den typen av namn tycker jag jättemånga hundar också har. Det är Åke, det är Bosse och det är, Ja, men det stämmer. Jag träffade en hundägare häromdagen som hade varit Olle och Åke, tror jag. Ja, det börjar bli jättevanligt. Och Melker tror jag är jättevanligt hundan. Men det blir väl en extra gullnivå på det? En extra gullfaktor om, om man personifierar det ännu mer med ett namn som man associerar med människor, eller? Jo, det blir det. Ja, precis. Hörru du, vad ska ni hitta på idag då? Ja, du, det blir väl det vanliga. Kanske äta, leka och promenera. Ja. Det är så enkelt. Hjälp. Ja, så enkelt. Ja. Nej då. Ja, jo, nej, men vi har inga särskilda planer utan vi ska bara hänga. Mm. Får jag fråga dig en sak, Victoria, bara? När man är småbarnsföräldrar, det är många småbarnsföräldrar, de är alltid ute och går. Varför gör man det? Ja, det är svårt att svara för andra, men för mig är det då de sover. Okej. Ja, det är det de gillar. Det är det de gillar. De somnar lättare om man går ut med dem i vagn. Rullar de i vagn? Man söver dem. Sover de längre för att de gungas liksom. Ja, det är bra. Okej, okay, jag förstår. Det är ledighet för dig helt enkelt. Jag skulle nog tycka att det var fruktansvärt skönt också. Men jag tror jag skulle bli åksjuk, det är det. Nej, det tror jag inte du skulle bli. Nej, jag tror inte. Tänk dig ligga nerbäddad i en vagn. Alltså, frisk luft. Det är väldigt mysigt. Ja. Promenad. Men man åker bakåt. Alltså, åker jag bakåt på tåg så blir jag spiv. Jo. Men jag tror du hade gillat det. Ja, okay. Det är ju helt genial uppfinning. En vuxenvagn. Som jag tar patent på nu. Ja, i och med detta. Ja. Tänk en vuxenvagn och bara dra omkring sina bästisar i en jävligt stor vagn på stan. Så de får sova. Mig skulle de kunna få dra. Jag har ju problem med sömnen. Ja, här kläcktes en idé som heter Duga, Victoria. Absolut. Hörru du vill önska en låt till din lilla syster? Ja. Varför då? Min lilla syster Isabelle. Ja, dels för att hon är en av mina absoluta favoritpersoner och jag är oerhört tacksam för att hon finns. Och sen är det också så att hon ska lämna sitt jobb här nu för att börja plugga här i vår. Okej. Okay. Och det har varit ett jättesvårt beslut för henne att bestämma sig för det. Så att jag vet också att hon behöver säga hej då till väldigt många som hon tycker väldigt mycket om. Mm. Både kollegor och barn och vuxna som hon har jobbat med. Mm. Så att det var därför jag tänkte att hon behöver lite extra pepp och stöd. Och vad har du valt för låt till henne? Jag har valt Bjureklubb med Lale. Du, den kommer här till din syrra. Vad heter hon för någonting? Hon heter Isabell. Ja, spelar vi den här för Isabell. Ha en fin dag, Victoria. Tusen tack. Ha det bra. Hej. Hej då. Hej. Lale.
Kalle med Bjureklubb önskad av Victoria Göteborg. Hon ville önska den till sin syrra. Hon hade också varit inne på vår hemsida sverigesradio.se/p3 och fyllt i formuläret. Mm. Innan vi plockade in telefonsamtal här så var det någon i studion som la ut texten om pedagoger. Ja. Och det jag stand my ground, obskyra vill jag bara säga. I att de tar ut sina studiedagar i samband med lov. Ja. Ja, du skrädde inte i orden. Nej, gjorde jag inte. Det har kommit en viss respons på det kan man säga. Från besvikna lärare och pedagoger. Mm. En del ledsna. Vissa som inte har lyssnat tillräckligt mycket. Eller noga. Ja, vilket är konstigt om man är pedagog. Som, ja, vem sätt. Tänker du på då? Till exempel... nu ska vi se här. Jag klickar upp några stycken olika... lärare och förskolelärare är inte lediga på studiedagarna. De jobbar för att kunna ha en bra verksamhet under resten av terminen. Det är en förutsättning för att kunna göra vårt uppdrag, vilket är att utbilda era barn. Ja, men det är inte det jag säger. Jag säger bara att det är det byråkratiska, att man kan placera de dagarna lite mer lägligt än när alla andra börjar jobba, då man behöver de här pedagogerna som ska ta hand om ens barn eller lära upp ens barn. Så slipper man ta ledigt från skolan eller från jobbet och vara hemma. Och sen så är det många som lutar sig mot det här. Ja, men vi jobbar in det. Vi har 45 timmars veckor. Det är därför vi kan vara lediga i så långa sjok. Det är väldigt många som påpekar det här. Ja, på sommaren. Men jag tycker att det är inget argument nog överhuvudtaget. Och mer om det efter sen. Ska du fortsätta bråka med pedagogerna? Jag måste ju komma på ett argument. Ja, ja, då får du fnula lite och återkomma. För nu hade du inte så mycket. Nej. Tove Lo med Out of Mind. När klockan slår 7 vill vi ha Petra Nyheter. Simon. Ja, hej. Hej, det är du som ska ge oss dem. Det är det. Det ska bland annat handla om att Leif GV, han gör tv-karriär i USA. Men Petra Nyheter klockan 7 ska börja med nollningsdramat på Lundsberg. De brände en yngre elev med ett strykjärn under nollningen i augusti och idag börjar rättegången. 9 elever och ännu personalen på internatskolan Lundsberg står åtalade. Johan von Kjele i Lundsbergs styrelse säger att det ska bli skönt att få ett slut på det här. Det har varit en tung höst och det är klart att alla inblandade har varit väldigt ledsna och tyckte att det har varit väldigt jobbigt. Det var i augusti förra året under en nollning som några äldre elever hotade att bränna 4 yngre elever med ett strykjärn på Lundsbergs internatskola. Det hela slutade med att en 14-årig kille fick föras till sjukhus med en brännskada av andra graden. I höstas åtalades 9 elever och en ur personalen för bland annat olaga hot och ofredande. 2 av dem åtalas också för vållande till kroppsskada efter den här nollningen. De 9 åtalade eleverna har efter händelsen gått kvar på skolan och så har även de 4 målsägandena gjort. Jag tycker eleverna har hanterat det bra. Vi kan ju konstatera att samtliga elever som fanns på skolan vid incidenten, de är fortfarande kvar på skolan. Hur skolan kommer att agera när rättegången är över och domen kommer vet inte Johan von Kjele. Och det berättade Lisa Linder Lindberg. Sverige attackerades av utländska underrättelsetjänster på nätet flera gånger förra året. Myndigheter, företag och universitet blev utsatta för dataintrång, det säger Försvarets radioanstalt och Myndigheten för samhällsskydd och beredskap till DN. Ofta så placeras skadlig kod i viktiga personers datorer för att få loss information. Minst 9 personer har dött i en tågbrand i Indien. Tåget åkte norrut från Bombay när flera vagnar där passagerarna låg och sov började brinna. Varje dag tvingas HBT-sajten Cruiser stänga av folk som vill sälja eller köpa sex på sajten. Verkligheten i P3 har träffat flera killar som började sälja sex till äldre män på Cruiser redan i högstadiet. Och en av dem är Tobias. Jag satt hemma på framför vår familjedator. Den låg i vardagsrummet så jag satt ju på nätterna. Nej, ingen var vaken. Då loggade jag in på QX. Jon Voss är ansvarig för sajten Cruiser och säger att de hanterar ungefär 10 sexköpsärenden i veckan och att de kan bli bättre. Det gäller för oss att uppdatera oss och att löpande försöka hålla koll på detta. Det är säkert mycket som smiter förbi. För hur mycket förbud vi än har och haft genom årtusenden så har ju prostitutionen existerat. Nu blir Leif G.W. Perssons böcker om polisen Evert Bäckström tv-serie i USA.
Du, om du inte har något bättre för dig så skulle jag föreslå att du kollar upp de där feta gubbarna som satt i en stuga i tv på 80-talet. Nej, lilla fröken. Nu är det dags för gubben Bäckström att dra sig tillbaka och ägna sig åt lite riktigt polisarbete. Så här hade låtit i SVT. Och snart kan vi alltså höra hur det blir när amerikanska tv-bolaget Fox gör en tv-serie i 13 avsnitt med Evert Bäckström. I USA kommer han heta Everett Backstrom, och det är Rainn Wilson från The Office som ska spela honom. Det skriver Expressen. Idag får Götaland och Svealand mest mulet väder med en del regn eller skurar. Däremot så kan det bli lite sol i östra Götaland. I södra Norrland minskar molnigheten under dagen, medan norra Norrland får snö eller regn vid kusten. 2-8 plusgrader i södra halvan av landet och -4 till +2 i norr. Morgonpasset i P3. Älskar ny musik.